kör vi hela podden på japanska. Johan, go! Hälsa alla välkomna. Konnichiwa! Minasan, konnichiwa! Konnichiwa! Med den awkward Japanese phrasingen så säger vi hej och välkomna till Filmsnack. Jag heter Kille. Jag heter Johan. Jag heter Johan. I dagens avsnitt så ska vi prata om en animefilm. Första animepodden. Och det är filmen Your Name som kom 2016. Och ja, den här var ju väldigt hypad när den kom. Och den har en, fått ett jäkligt kultfollowing. Ganska förståeligt tycker jag. Den är väldigt, väldigt stor och bra. Joel, jag hade sett den här filmen innan. Johan var första gången han såg den. Idag, Johan, vad tyckte du om Your Name? Take it away. Jo, take it away. Jag tyckte Your Name var en väldigt otroligt vacker verkligen film. My God, vad vacker den här är. Så otroligt skickligt animerad film. Som är, vad ska man säga, en blandning av lite så här coming of age story lite grann. Vi får följa de här ungdomarna då som byter identitet mellan varven och byter kroppar och så vidare. Och sen samtidigt så finns det ett mysterium i den här filmen också, att vi får, ja, ska vi inte spoila någonting här, men som nystas upp under tiden och så. Så att den är lite svår att beskriva den här filmen, för jag tror det först som börjar kanske just med det här att de byter kroppar, kille och tjej med varandra, och det är ju ganska intressant bara från ett liksom identitetsperspektiv också, tonårsperspektiv och så vidare, vad det innebär att vara tonåring, och båda lever ganska olika liv också, för en killen bor i storstaden och tjejen bor ute på landet, och båda har sina egna problem därifrån, liksom pressen i deras liv kanske från familjen och livet de lever generellt och så. Så bara det är ett intressant kontrast med varandra. Men sen också då när de byter kropparna, hur det påverkar dem, att de inte är medvetna riktigt om vad de gör i varandras liv. Så de börjar på något sätt liksom föra dagböcker och så för att liksom strukturera upp det lite grann och kommunicera. Precis och så. Men i allt det där så finns det, så finns det underbar humor i den. Och sen så finns det en väldigt fin kärlekshistoria i grunden också i allt det där. Så allting liksom nystas upp genom hela filmen. Och man ska inte spoila det. Men jag tycker man blir väldigt så här tagen av den. Den är en otroligt vacker film igen att titta på. Och så, och jag bara njöt. Jag bara njöt av den i alla fall. Och det var som sagt andra gången vi såg den. Jag tycker att den här filmen är sjukt bra. Säger Johan, löjligt snyggt animerad. Alltså en av de snyggaste animerade filmer jag har sett. Alltså, handritad på cellanimation. Ja, det är helt crazy. Helt crazy. Och ja, som sagt, den här regissören Makoto Shinkai. Han kommer med en ny film detta året också, som heter Weathering You. Som jag sa väldigt mycket fram emot också. Som också ser helt fantastiskt animerad ut. Så att håll ett utkik på han här om ni gillar anime-filmer. Och detta är ju inte Studio Ghibli heller. Ghibli är den som vi brukar komma till. Det är liksom så här, den stora så här, animeringsstudion i Japan. Men det är liksom, och detta är ju typ så här, den mest framgångsrika anime-scen utanför Studio Ghibli liksom i Japan någonsin. Typ. Så att, Men alltså, så att, är ni nyfikna på anime så... Alltså, titta på denna liksom och för att få ett bra introduktion till anime. För det, den här ändå, även om storyn kan vara lite komplicerad ibland, men som nu när vi såg om den på andra gången så var det sjukt mycket klarare över vad som hände. Ja, man hängde med mycket mer tydligt. Så att, nu var det första gången jag såg den, och den blev ju lite abstrakt ibland i sitt berättande. Och har man då inte, är man inte riktigt med där, så kan det nog vara lite svårt. Då tror jag Studio Ghiblis verk då, med Miyazakis filmer, allt med Granne Totoro och alla underbara filmer som den studion gjort, kanske en liten lättare väg till så i alla fall, om man jämför på det sättet. Den är lite mer avancerad. Men det som jag gillar med de här filmerna, och även Miyazaki-filmerna, det är liksom att de känner sig inte särskilt anime. Alltså om man säger så här, mycket anime-tv-serier, även om jag gillar en del där också, kan vara väldigt så här överdrivna, väldigt De är skrikiga. Skrikiga. Ja, men det är ju så här, liksom
the emotion är liksom cranked up till liksom 100. Mm. Detta är mer som en liksom, ja, vanlig film, bara den ja, råkar vara animerad. Det, den påminner mig mycket om Miyazakis film på det sättet att den är väldigt, även om det är liksom mycket fantastiska ja, saker som händer i den, så finns det mycket realism i den. Alltså hur de bara visar vardagen och ja, alltså så mycket detaljer i mm, deras liv och så, den får med och så, som jag verkligen gillar ja, i den också. Så. Och det, mm, alltså den är ju animerad på ett väldigt verkligt mm, sätt. Alltså mm, där, den mm, är ju inte, den har ju inte mycket liksom, ja, mycket så här fantasy-element i sig och sånt, utan det är ju, den försöker ju nog vara så verklighetstrogen som den kan vara mm, och mm, det lyckas den ju verkligen med. För det är, speciellt med maten, alltså det är någonting med ja, animerad man, anime-mat, alltså som ser så jävla gott yes, ut. Alltså. Det är så klart, det är klart. Och de har mycket sånt i den här filmen mm, och de bara, åh, det ser så gott ut. I just want to have it. Men som båda ni säger, jag tycker storyn, den, it unfolds in a very liksom good way. Alltså mm, det, den börjar lite så här komediaktigt och sen utvecklas det liksom till något annat, vilket jag tycker mm, är ganska mm, roligt och bra. Och det känns inte, det känns ändå ganska naturligt liksom utvecklande för filmen. Mm. Man känner inte att liksom, oj, hur hamnade vi här, utan det liksom, det nystas och det liksom mm, där är ja, hints också liksom throughout. Om man, särskilt när man ser om den, så är det lite hintar och sånt till vad som pågår liksom. Mm. Nej, men det är häftigt, för att det är första gången sen man blir ändå lite tagen, för den ja, svänger och sådär någon ja, gång och liksom man bara oj, så det man har trott att den leder till, så oj, så är det någonting helt annat ja, liksom. Och det gillar jag, det gör att den nystas ihop på ett bra sätt ja, och så, det är inte bara för att chockera, nej, utan det följer ja, storyn väldigt naturligt mm, så det är coolt. Om vi inte har nämnt då, den manliga karaktären heter Taki mm, och den kvinnliga heter Mitsuha. Och det är de då vi får följa. Det jag skulle vilja ha, jag skulle vilja ha lite mer i början av alltså deras interaktion, just the body swapping part. Jag tycker den är över alldeles för fort i filmen. För att det är där mycket humor kommer ifrån. Och det är ett bra sätt att lära känna karaktärerna på också, och typ deras förhållande till varandra. Så att den här filmen är liksom 1:49. Jag hade lätt kunnat se den vara 2 timmar och spendera lite extra tid i början just där. Men den är ju baserad på en bok. Jag vet inte om den djupgår, alltså mer så här kanske in på detaljer och sådär. Men visst, vill man ha mer när det är så här bra. Det vill man ja, precis. Men så att, jag rekommenderar ju definitivt Your Name. Alltså den är rolig, den har ett bra mysterium, den har en bra kärlekshistoria, roliga karaktärer. Ja, man blir investerad liksom, i liksom karaktärerna och ja, och bara rent visuella gör man ju fånga sig på alla sätt där också. Ja, den är mycket bra, mycket bra. Absolut rekommendation. Ska vi prata lite spoilers? Vi pratar lite spoilers. Ja, det tycker jag. Spoilers! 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 Ni får ta det i filmsnack idag. Men precis, alltså, det är ju mycket så här time travel. Tid är ju ett väldigt så här abstrakt liksom, koncept i filmen. Och de har mycket så här med de här trådarna som precis, man gör. Liksom, som är riktig så här, Japanese liksom, ja, traditional folklore liksom, att de tror det är liksom att man har en fated person to be with och som man är connected med via ett sånt här band liksom, som man då ja, ska hitta liksom. Och det är ganska det är fint. Det är väldigt fint berättat, både berättarmässigt och visuellt liksom, genom hela filmen, allt vad alla trådar och knuten, allt vad det är i den, liksom, är redan från första början får du alla de grejerna innan du vet vad den kommer handla om till och med. Så att det är snyggt. Ja. Och de visar till exempel, det går så fort där, men på telefonerna när de håller på med datum och sånt, så ser man att när de ändrar till samma alltså datum så är det olika dagar. Så det är liksom så här, hintar till att det inte utspelar sig under samma tidsperiod. Men det går ganska fort, så hänger man inte med på det liksom, så är det bara att de swipar liksom i kalendern precis, och sånt. Ja, precis. Twisten är ju att Mitsuhas karaktär bor ju, eller lever i 3 år tidigare än vad killens karaktär lever i. Så att de lever liksom i olika tidslinjer. Ja, och det är ju verkligen en twist när man får reda på det första gången. För, för casual viewing första gången så tänker man inte på det riktigt. Och man ser det också där i museet där när de är på sin date. Så den här nostalgiavdelningen så är där ju en svartvit bild på
staden eller sjön liksom där, så är man också liksom Så är det liksom att fast de gör liksom inget med det just då liksom, så att, men på så här second viewing så det, jag gillar det liksom att de ändå där är hintar liksom till the mystery liksom. Ja, och sen blir det ju precis att det har ju varit en komet som ska komma och då är det ju liksom den slår ner i hennes stad och basically typ dödar alla som precis, är där. Precis. Och det är ju det som är the revelation, att han får reda på det här liksom, och sen försöker och den blir ganska spännande tycker jag. Ja, alltså man liksom det, så här, man känner en så här liksom urgency liksom, att man typ måste så här lösa det här liksom, get out. Ja, det är snyggt sätt som vi tar först, så är det mer liksom fokus på dem som karaktärer och lära känna dem och liksom problemet däremellan och så. Men sen när man får reda på det tidshopp, så som du sa, så bestämmer det. Alltså då är det liksom den här spänningen vi bygger upp till. Ska vi nu försöka rädda de här liksom, det som hände, och hur ni kan då berätta för varna staden liksom, vad som kommer hända och så vidare. Och kommer exakt samma sak hända igen, blir det bara en loop av det, eller kommer det leda till att vi kan rädda staden, eller i alla fall de som bor där och så. Så det är coolt, det är ett smart sätt att få in lite spänning i den här filmen. Det är en väldigt smart film här. Ja, men den är, jag uppskattar hur den verkligen berättar sin story liksom och sånt, och den samtidigt så tycker jag inte den så här panders to the audience genom att överförklara saker och ting, utan de är ändå väldigt så här, det här händer, figure it out liksom. Och det är väldigt bra. Sen den slutar ju bra, om man säger så, att de hittar varandra igen, men jag hade faktiskt varit okej. Lite nu på andra viewing så första viewing så var jag så här, okej, de här behöver träffa varandra igen, för att det är liksom I need it. Men nu på andra viewing så tänkte jag typ så här, det var en scen mot slutet när de korsar varandra på en bro i slutet i snön liksom, och så stannar de bara och så fortsätter de gå. Hade filmen slutat där så hade jag typ varit helt okej med det. Det hade varit en lite så här ambivalent slut Jag tycker ändå de har det, för man, du får inte se liksom så här riktigt vad som följde, utan du bara liksom får upp till en viss grej. Och jag kände som du när jag såg den första gången. Jag vet inte om jag var i liksom så här, lite så här, så jag var lite svag då. Jag vet inte. Jag kände verkligen typ så att all min lycka hängde på typ att de här människorna skulle typ så här träffas. Jag sa det till Krille medan vi kollade. Alltså jag bara, jag måste kolla hur långt det är kvar, för träffa inte de här, jag kommer flippa det här bort. Alltså, jag var så sjukt så här investerad i liksom att de måste faktiskt träffa varandra. Jag håller lite fast vid att det är fint att de gör det liksom, att man vill ha det liksom. Jag kände att man vill ha det också. De jobbar så mycket för att de ska mötas så genom hela filmen. Sen när de väl kommunicerar med och så tycker jag det bara är fint att de träffar. Men jag gillar den aspekten att de glömmer bort varandra liksom. För just med tid, att det är liksom så här, vad som utspelar sig när och hur, alltså var du än är. Alltså till exempel att hon träffade honom på tåget i sin tid, men då hade ju inte han träffat henne än, för det var 3 år tidigare, så han visste inte vem hon var. Precis. Men, och det var massa sådana grejer. Och så har han ju det här armbandet. Och så får ju bandet precis av henne då. Och det, för mig är det väl typ så hela den här grejen börjar. Alltså typ så här med det mötet, och att han får det bandet. Och, för att det hintas ju genom filmen att hela hennes familj har upplevt det här och liksom har någon sorts förmåga liksom. Hennes mormor berättar ju där att både jag och min dotter då liksom har haft sådana här drömmar när vi träffar andra människor, för som antagligen har varit det hon upplever liksom. Men de gjorde aldrig något med det liksom. Så det var ju glömt nu liksom. Det jag gillar verkligen också när de möts, av den här skymningen, där de verkligen möts och pratar med varandra och så, även om det är abstrakt så. Jag gillar att när de, just när de börjar skriva varandras namn i händerna och så bara försvinner runt liksom. Ja. Det bara känns verkligen. Så det här strecket bara är kvar liksom i handen. Det är snyggt. Det är det verkligen. Ja, det är precis, det är väldigt sådär skymningstimman, det är inte dag och det är inte natt, utan det är den här tiden mitt emellan, och det är därför de kan se varandra också. Och så träffar de sig på ett väldigt så här heligt ställe också liksom, att där, we don't know lots of physics and time and stuff,
works different. Ja, men det är fint också att bygga upp mystiken kring det där hundmormon liksom, och de pratar om de här gudarna och så vidare. Så det var ännu ett lager till det här liksom. Ja. Mm. Det men det finns ju oftast i japansk kultur. Det är ju väldigt rik på, alltså, absolut. Även i modern film eller moderna stories så glömmer de inte bort sin historia. Nej, precis. Precis. Även typiskt i Miyazakis filmer från den delen har oftast något element av det med liksom, på något sätt. Det jag gillar. Nej, men om vi bara så här går tillbaka lite till humorn i början också, som jag gillar väldigt mycket. Och Japan har ju en liten sån grej att de är väldigt så här skygga och tillbakadragna när det gäller typ så här sexualitet och sånt också. Men jag älskar verkligen hur de, alltså när de byter kroppar då, att killen bara är så besatt av att typ ta på brösten på sig själv liksom, bara vad är det, bara det här är fel, och så bara klipp, och så bara typ så här sitter han och känner på sig själv liksom, och bara ja, man hade ju gjort det liksom. Och så lilla systern som kommer in varje morgon och upptäcker den varje morgon också, liksom. Okay. Jag tycker det är kul cool, alltså. Men det jag gillar är att man inser inte från början vad som händer. Alltså det dröjer ett tag innan man inser att det är en body swapping grej liksom. För att i början så är det liksom bara att folk bara du betedde dig konstigt igår och liksom och typ så här, och de bara det kommer jag inte ihåg liksom, såna grejer. Och jag gillar det liksom att allting är lite så här att det nystas upp genom hela filmen och det är snyggt. Ja, det är coolt. Det är coolt. Och ja, som du sa, humorn också när han råkar kalla sig för tjej och så hans killkompisar blir helt bara vad menar du? Så här, underbar. Jag håller definitivt med. Mycket underhållande och bra film. Men har vi någonting mer att tillägga om Your Name? Nej, jag tror inte. Nej. Mycket bra film. Mycket bra. Otroligt, otroligt vacker film, verkligen. Som alla borde se, kan jag känna. Verkligen. Rekommenderar den starkt, även om vi är några år efter. Men ni, för er som inte har sett den, se den. Och ni vet ju självklart vad ni ska göra. Ni ska gå in på vår YouTube-kanal, prenumerera, gilla, dela. Lämna en kommentar. Har ni sett Your Name? Vad tycker ni om den? Vad är er favorit anime-film? Skriv, because we wanna know. Ni kan ju självklart följa oss på Facebook. Vi är snart uppe i 200 följare på Facebook. Ja, faktiskt, var medlemmar. Ja, tack så jättemycket. Ja, tack för underbart. Så att när vi kommer upp till 200 så får vi ju liksom så här fira på något sätt. Ja, det kommer vi göra. Vi har något speciellt med en utlåtning. Precis. Vi finns ju på Spotify, iTunes, SoundCloud, all that good jazz. Ni vet ju självklart vad ni ska göra vid det här laget. Då har ni lyssnat på Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Joel. Och jag heter Johan. Då hörs vi en annan gång. Tja, tja. Tja. Tja.